Ja, liten uppdatering från 64-årsgubben. Jag har ju aldrig varit 64 förut, så jag har ju aldrig haft någonting att referera ifrån. Men liksom från den här sidan av 64-årsstrecket. Men jag satt här och funderade lite grann på hur det kändes att vara 64. Och så tänkte jag, vem fan var 64 förr i tiden då? Har jag någon som jag känner? Och det enda jag kan komma på spontant, det är en gubbe som heter... Förlåt. Han heter Johannes. Kallas Jonke. Han var väl lite så här halvlapp. Och i alla fall så skulle jag jobba åt honom. Och det var väl liksom första dagen. Och jag var ju bara ung grabb. Och så tänkte man att då var man ju lite blyg och så här. Så hade jag fått en adress. Jag letade mig in i det här bostadsområdet. Och det var ju ett ganska nybyggt område, så jag tänkte, ja, här bor det fint folk, så här, typ. Men så knackade jag på, fanns ett hus där jag kom fram till med rätt siffra på, eller rättare sagt, den enda si huset det saknas siffra på. Och det var ju just det numret då som saknas, så det måste ju vara det här huset. Så jag knackade på, fanns ingen trapp utanför. Så jag knackade på i alla fall och så var det en gubbe som rev upp dörren och skrek, ja, vad fan vill du? Och jag bara, ja, vad vill jag? Jag skulle jobba här tror jag. Kan det vara rätt det här? Så här, och så sa han, ja, det är rätt. Du får gå in och sätta dig i köket. Och det var ju, då fick jag ju ordna min där, i och med att tröskeln var ju liksom midjehöjd. Om man säger, fick man låg som en säl där i skiten på hallgolvet och rulla runt innan man kom upp på knän och sen fötter. Det fanns inga korkmattor, utan det var bara spånplatta på golvet sådär. Och skitigt sin helvete. Och han hade en telefon monterad på väggen med en jättelång kabel som räckte både hit och dit i huset. Och han for, och det här var ju som ett jädra nystan, en sån här snurrkabel som hade blivit bara knölar som såg ut som han hade, ja, sån här reumatiskt eller nå hela kabeln. Så i alla fall så sneglade lite, såg att vad fan, hela väggen var en telefonbok. Han skrev upp alla nummer där han, och så satt han och svor och talade om att det här jävla cityfaktoringa, sa han. Det är deras fel, allt var deras cityfaktoringas fel. Och jag satte mig i köket och var skeptisk. Och satt och tittade, det stod en låda på bänken med en köksfläkt i, kunde man se på omslaget på, och sådär. Han var bara öppnad så. Och det var några slangar som låg där, sådana här ventilationsslangar, sådana här böjliga. Och jag satt och kikade och det var spånplatta på golvet, och det är ingen som har skurat där på många år. Det kunde man se, kolsvart överallt. Jag tänkte, vad fan... jaha, hur en köksfläkt så ska han renovera kanske. Det är därför det ser ut så här. Men så, samtidigt så där, fan, området är ju inte mer än kanske 5 år gammalt, inte ett hus här äldre. Så att jag tänkte, och plötsligt så bankade på dörren, och då var det ju hans fru som kom hem. Öppnade, ja! Så här, och så, hon stonka och pusta och grejer. Jag hörde henne så här. Hon höll på att åla sig in genom dörren där, så låg som en säl och åla på golvet såklart. Och jag såg henne nästan framför mig, och så, nu kommer runt hörnet så här. In i köket. Då var hon ju höggravid. Hon var ju liksom typ 8:e månad. Och ingen trapp. Jag bara... Ja, det gick bra att ta sig in så här. Ja, du vet, han Jonken har så svårt att göra klar saker och ting som. Så det blir aldrig något klart så här. Jaha, sa jag. Jag ser han håller på att renovera. Ska sätta upp köksfläkt, byta ut. Nej, den har aldrig kommit upp. Den var omonterad från början. Så det var ju bara 5 år gammalt. Och jag tittar ner efter golven och så sa, ja, det ser för jävligt ut. För han Jonken slår ur pipan överallt. Jaha. Ja, han knackar ur pipan i vardagsrummet. En sån här bred, brun skinnfåtölj. Som i olika sektioner så här. Med hög rygg, bred rygg med så här stål. Ramar till armstöd och några plattor på som man kunde ha armarna.
Nedanför den var det som nästan ett hål i spånplattan. Nära på ett hål. Alltså en grop där han knackade ur pipan. Och han bara rensade med en tändsticka så här. Och hällde ut det som var kvar. Inomhus. Man bara, men... Och, nej, folk är som de är, tänkte jag. De får väl leva hur fan de vill. Skiter väl jag i alla fall. Och så skulle hon visa mig. Så här, för han, Jonke sa, ja, du kan ta ut grejer i bilen då, så här. Ja, jaha, sa jag, vad ska jag ta ut? Ja, det tar med en spik och det ska vara någon hammare och skit, så här. Det skulle ligga in i förrådet, så här. Och då gick jag och visade frugan då hur jag skulle ta mig dit. Och då så, när jag kliver in, så ser jag, för fan, det här är ju... Det är jag... Här, jag ser ju dörrarna... Då har han gjort förråd i tvättstugan och tvättstugan i förrådet. Sen har han dragit slangar och kabel till avloppen och vatten och sånt där. Jag bara, men jag tror att tvättstugan är i fel rum, sa jag till henne. Ja, han orkar inte, han råkar ju ställa in de där grejerna. Och sen orkar han inte flytta dem själv, så att nu fick det bli så att det var tvättstugan i förrådet. Och så. Och jag började gå in där i tvättstugan när jag plockade åt, men det var en hammare och lite verktygslåda och sånt som jag skulle ta med. Så. Och så gick jag i alla fall ut därifrån och tänkte, vad i helvete, var en halv meter högt med spik och skruv på golvet. Som en stor skruvhög bara. Jag bara, men, jaha, ja, det är så en ordning, tänkte jag. I alla fall så kom vi ut hans Volvo där någon 145, och så skulle vi åka ner och tanka först innan vi skulle åka till Lofstaden och bygga. Det här var ju hedare. Och ut i bilen, och så gick jag kände ju igen han som hade macket. Så jag gick in och babblade lite med han då när Jonke tankade, och så sa jag, ja, jag ska ju jobba åt Jonke nu då några dagar, får vi se hur det går då sen. Och han på macken, han bara skrattade, så kom Jonke in. Och så tog han upp plånboken och så sa han, ja, jag ska lera med oskyldig. Ja, så mycket min dag inte tanka än. Jo, för fan, det har jag gjort. Nej, det står ingenting här så, på mätaren. Det har inte tanka. Jo, för fan, jag tog pumpen i mitten idag. Men har inte bensinbilder, sa han. Jo, ja, men det är diesel i den. Jaha, är det diesel i pumpen i mitten? Ja, då fick vi ta in bilen med verkstad. Och så fick vi tömma den på diesel. Det var första arbetsdagen, så här. Det vart inget jobb, det vart bara så. Ja, andra dagen så vart det nästan samma sak. Han satt och skrek om cityfaktoringar i hallen, och jag satt i kök och väntade länge. Och sen var det någonting på tvn han började glo på. Så jag satt i soffan. Så det slutade med att jag fick ta fram matsäcken och sätta mig och äta smörgås. Där under tiden han knackade gå ur pipan. Och han hade en sån fruktansvärt skitig kaffekopp. Som aldrig var diskad någon gång. Och torka golvet, det kan de aldrig ha gjort, i och med att det var bara spånplatta. Det går inte att torka på det. Ja, ni förstår ju misären i det hela, men i alla fall så kom vi iväg efter byvägen där och sen ner på stora vägen och så ut mot Lofstaden, och där körde han ihjäl en ren. Ja, den slängde han ju in i bak och så tog hem den där, och så skulle i alla fall, ja, ringde han till någon kärring som skulle komma styckande ren och så, och sen... Dagen efter det så satt vi, vart ingen jobb den dagen heller. Så satt jag och väntade på förmiddagen, och då var det knackade på dörren, och så gick hans kärring och öppnade och så sa han, ja, det var jag som skulle ta hand och stycka upp en där ren åt han Jonke. Ja, så det tror jag han har gjort redan, så för då, jag vet inte fan inte vad han har tagit vägen. Så de gick och tittade, och då gick de i frysboxen ut i garage och kollade. Såg av huvud och ben av han och ställt han i frysen komplett. Så var det med honom. Det är ju helt makalöst.
Ska det vara så att vara 64 år? Nej, det här måste ju vara ett skräckexempel på att vara 64 bast. Vi göt grunder till sommarstugor och vi satte upp sommarstugor och vi monterade skåp på skenor och hängde upp på väggarna. Och när folk kom och öppnade skåpen då flög dörrarna av, för då hade vi monterat dem upp och ner. Vi öppnade dem aldrig, utan det var ihop tejpat. Så det var ju förseglat. Vi bara skruvade upp, hängde skåpen. Det var skenor på baksidan, bara hängde upp dem. Satt en sockel allra högst upp. Ja, så var det. Lantmätaren kom dit och tittade och sa så här, bara, men är du fullständigt från vettet, din idiot? Du har ju byggt varenda kåk på fel tomt. Då gick tomterna ihop så pass nära varandra så att det var bara varje hus han hade byggt hela raden var 2 decimeter in på grannens tomt. Du vet, han pekade på huvudet. Lantmätarna sa, är du totalt dum huvud? Då satt han jonke och rörde i koppen så, med sin skitiga kaffekopp och sa bara, nej, den där är inte klok. Jag undrar vem som det var som inte var klok. Ja. Så, men 64 bas. Det är kanske så här att bli 64 år. Jag vet inte. Kanske jag blir likadan. Jag börjar gjuta grunder och skit på någon annans tomt då. Lappa över lite här och lappa lite där. Såga ben av ren och ställa den i frysboxen och frysa innan komplett. Min nerver och alltihopa. Ja, ja, så var det. Så var det när man var ung. Det var många historier om han Jonke. Otroligt många historier. Jag kommer ihåg att han hade bott i Västerås. Och han sa att en sak ska du ha jävligt klart för dig, att slummerkvarteren i Västerås, de är banne mig inte att leka dem. Och han talar så in i helvete om det här med slummerkvarteren. Han menar såklart slumkvarteren. Så till sist så frågar jag, hörru, vad fan råkar du ut för där egentligen? När du var i slummerkvarterna. I Västerås måste jag ha varit 50-tal eller något. Då talade han om vad jag råkade ut för. De släppte ju luften varenda jävla natt på cykeln. Det var tydligt tillräckligt för att det skulle vara slumkvarter. Ja, referenser är ju referenser så att säga. Han ringde mig någon månad senare och sa, hörde du, nu är det så här förstår du, att nu får du ta bilen och åka ner och hämta käringa hos provincialläkaren, därför han är ju förbannad på mig. Han. Jaha, så vad är det har hänt nu då? Ja, det var för några dagar sedan, så käringa skulle ju föda då. Och så ja, hon ringde ju ner och sa att ja, det är bara en minut mellan verkarna. Så han sa, då kommer du hit på en gång. För nu är jävlar det bråttom, kom hit på en gång. Och då åkte vi ner. Och efter en stund då. Så här. Men han tyckte ju det tog för lång tid. Han då, så här. Och så var ju kärringen så jävla knäpp. Så att, när hon klev ur, när han stod där och skrek. Vad fan har ni varit någonstans? När det tog lite tid så sa hon, ja, Johannes skulle ju se klart matchen först. Och du vet, han vart arg så in i helvete. Så nu törs jag inte åka dit och hämta nå. Så du får åka ner, du. Ta bilen du, åk ner och hämta ungen och käring. Alltså, de kommer hem någon gång. Ja, så var det med den historien. Det finns mycket att berätta om man Jonke. Det kan jag tala om för er. Men jag kan inte uppehålla er längre nu än en kvart. Så nu får ni ha det så bra. Ska jag försöka samla ihop mig? Jag ska åka till Öregrund ikväll. Och kolla på den här båtveckan. Det är lördag. Ta husbilen ner och ställ mig där. Det blir jävla rajtantajtande. Men det blir lugnt. Det blir ingen fest. Sådär. Ja, lite någon öl kan det bli. Men inget mycket. Nej, men vi får höras av sen då. Ja. Ska samla ihop mig nu och göra ordning allting så det blir någon mat på bordet. Ha det gott då. Hej.